allihopa! Leon, ska du komma och säga hej allihopa? Hej allihopa! Hej! Ska du vinka, Leon? Ska du vinka? Vinka där. Hej! Den här videon tänkte vi göra våran kvällsrutin. Ja, du har redan hämtat en bok. Ibland läser vi böcker på kvällen. Du kan börja läsa boken. Var ska du då, Leon? Ska du också hämta en bok? Jaha, du hämtade ett papper från boken. Hämta en hel bok som du inte har rivit sönder. Ska vi börja läsa lite då? Så vi börjar alltid med någonting lugnt innan vi ska sova. Som att läsa en bok eller kolla på en film eller... Tack så mycket. Eller bara sjunga någon sång eller någonting. Så jag tänkte berätta lite om våran vecka. Deras pappa var här och hälsade på. Och lämnade dem på förskolan i torsdags morse. Och när jag kom och hämtade efter jobbet så vred det sig i min mage när jag såg Leon. Han hade nämligen fått sitt hår klippt och det var definitivt inte fint. Det var helt hackigt, helt ojämnt och det var luggen som var, alltså den var så här kort och helt hackig. Jag tänkte det kan absolut inte vara Viktor, det kan absolut inte vara en fröken som har gjort det, för det är ett barn. Så det måste vara något barn på förskolan som har gjort det, för jag kunde inte hitta någon annan som kunde ha gjort det. Men jag ringer han när jag har hämtat honom på förskolan på väg hem och säger det att det är någon som har klippt hans hår. Och han blir helt tyst och då fattar jag att det är han. Jag kan säga att jag inte var skitglad på honom. Jag ska visa hur han såg ut nu. Nu har jag klippt Leons hår, eller min kompis klippte hans hår. Men så här såg han ut innan. Så ni ser, jag var inte jätteglad när han hade klippt håret. Fortfarande inte jätteglad på honom. Han råkade väl klippa så han tyckte att håret var lite för långt i ögonen. Men jag sparade faktiskt ut hans hår. Nej, Estelle, vänta. Men, gjort och gjort. Nu ser jag ut så här. Är det lite kortare i alla fall. Så ja, det var väl lite av det dåliga som hänt den här veckan. Sen så har det inte hänt så mycket mer. Vad har vi gjort den här veckan? Ni har ju varit på dagis hela veckan. Mamma har jobbat. I helgen har vi myst. Det har varit ganska lugn idag. Min moster och hennes man varit här och fikat lite. Nu så... är det dags för att borsta tänderna. Vi ska se vad klockan är. Klockan är 19.26. Vi är lite sena till säng. De brukar ligga i säng klockan 7:30. Men vi går och borstar tänderna nu. Lena, Stelle, kom nu. Nu är det dags att gå och lägga sig. Lägg er i era sängar. Bara påpeka att jag städade deras rum idag. Men ja, ni vet hur det är när man har barn. Ja, där sitter mamma tills Leon har somnat. Oj, du går. Så. Tack så mycket, hjärtat. Så lägger du dig i din säng. Okej, hallå. Och du har redan din vattenflaska där. Mm. Och Mimmi, Sissi och Kiki. Var är Mimmi då? Här är Kiki. Där var Kiki. Och här är hästen. Var är Mimmi då? Mimmi där. Där var Mimmi. Ska du lägga dig där? Mm. Här ser du där. Lägg sängen. Ta till dina tofflor också. Ska du vinka? Godnatt. Stelle. Hejdå. Jag ska släppa Leon. Och jag skulle bli så himla glad ifall ni skulle vilja lämna tips på vad ni vill se till någon nästkommande video. Video så att jag här. Ja, för att mamma har inga mer idéer vad jag ska filma. Det är klart jag har lite idéer, men inte så mycket. Ja. Så tips uppskattas med en liten kommentar vad vi ska filma. Vi skulle bli extra glada om ni gillar det här klippet, eller hur? Gör en tumme upp. Ja. En tumme upp. Och prenumerera gärna på familj vecka för vecka. Mm. Kan du säga familj vecka för vecka? Precis. Så får ni ha det så himla bra, så ses vi nästa vecka igen. Okay. Hejdå! Hejdå!